som tar avstamp i begrepp förändring. Och förändring för dig och för alla här. Förändring som för somliga av oss kommer att kännas mer. För andra mindre, men kanske allra mest för dig. Förändring är ett kärt ämne som tar sig många uttryck. Jag googlade och fick upp 12 400 hittar på 0,09 sekunder. Och högst upp av alla länkar så kom en sån här med ordspråk, och där det fanns 140 stycken ordspråk på begreppet förändring. Och det här självklara citatet när det gäller förändring, som vi väl alla känner till och genast tänker på, det är ju det att det enda som är konstant är förändring. Och då kan man ju ställa sig frågan, varför vänjer vi oss inte? Varför förhåller vi oss hela tiden till begreppet förändring med en sån skräckblandad förtjusning? Och då kan man möjligtvis hitta svaret i ett av de andra citaten som fanns på den här sajten, där det stod, förändring innebär inte alltid förbättring. Och därför så är det ju så att vi här på Statskontoret ställer oss en del frågor med just skräckblandad förtjusning. Till exempel, kommer vi att få någon ny som ger oss respons så snabbt som du har gjort? Kommer vi få någon ny som ger oss stöd på det sätt som du har gjort? Kommer jag få någon ny som månar om vår balans på det sätt som du har gjort? Och kommer vi få någon ny som är så välklädd företrädare? Ja, hur det nu är med den saken, så kommer vår bild av dig, den som vi har idag, att förändras över tid. Och din bild av oss och av Västerås kommer att förändras över tid. Men det beror ju på att utsiktsplatsen liksom är ny. Men ändå så finns det bilder kvar och minnen kvar. Så att det kommer aldrig helt att försvinna. Och jag tänker som Jacques Verup säger. Jag har varit med om dig. Jag kan inte förlora dig. Och Monica, vi alla har varit med om dig. Vi kan inte förlora dig. Du har varit med om oss. Du kan inte förlora oss. Men om vi nu inte bara ägnar oss åt tillbakablick, utan avslutningsvis också säger någonting om framåt, så finns det ytterligare ett citat här som jag tycker passar på begreppet förändring. Och det är, och som också symboliserar den här presenten som vi ska få. Och då förstår ni vad jag tänker, nämligen att våga är att förlora fästet en stund. Att inte våga är att förlora sig själv. Tack och lycka till. Thank you.